resultat är på den här tävlingen. Nej. 49. Jag hittar inga kaniner. Jag menar, du får inte få över 50, så du har ju liksom bra chans. Nej, för jag är på 47. Ja, oh. Nu är det på 53. Jag hittar fånga alla kaniner än. Jag gjorde den på en minut idag. Hjälp! Jag fångar dem! Går det bra? Oj, jag råkar ta en bild. Jag bara, varför laggar det? Oj, så. Yes! Sasha, såg du vad bra jag var? Ja, du var jätteduktig. Jag gjorde dem på 20 sekunder. Nej. Nej. Vilken tävling ska du ge nu? Väderkvarnstävlingen. Men... det är ju roligare om du också levlar. Ja, men jag har ju levlat. Kan jag inte levla en häst åt Riley eller något då? Eller Fiskis häst. Tänk vad glad hon skulle bli om hon kom in och hennes Tiggis häst är fulllevlad. Den är typ level 13 eller något nu. Ja, jag kan levla den då. Du får skicka. Har du hennes uppgifter? Nej, det har jag inte. Du får skicka dem. Ja, vänta, jag ska... jag ska bara... Här. Jag ska göra till Fiske. Jag ska in och levla ditt häst. Men jag tänkte då får en häst maxlevlad i alla fall när de väl får internet igen. Ja. Då kanske de blir lite glad. Ja, vad är det för raspen här? Frisisk tiggis häst. Den var fin i den här manen. Den är jättefin. Jag har den här hästen tror jag. Men den har en tiggartass. Ah, men jag har den ja. Ja också. Jo, det har jag. Jag var tvungen att tänka efter. Sasha, jag ska komma på en utmaning till dig. Ja, men du måste göra din först. Eller så får du säga en sanning. Okej. Okay. Du får välja sanning eller konsekvens typ. Ja, men då väljer jag en sanning där då. Okej. Okay. Hur många gånger har du velat slå mig i ansiktet när vi har spelat ihop? Inga gånger faktiskt. Inte den där? Nej. Okej. Okay. Ska bara göra klart tävlingen här, så ska jag hitta någon människa. Jag kommer inte ihåg vad jag skulle säga dock. Du ska skriva, jag önskar att jag vore lika cool som du. Okej. Okay. Tänk om det blir typ någon människa som jag inte tycker om och så blir det jättekonstig stämning. Okej, okay, men du måste, om du vet vem personen är så... Fast alltså det finns ingen jag tycker illa om på spelet. Eller alltså, ja. Och de personerna som jag inte tycker om har iggat mig ändå. Eller de och de, det är typ en person. Ja, den har iggat mig också. Det kommer en människa här. Va? Ja, hon rider in nu till Marley. Är det någon jag känner? Jag vet inte. Oj, jag blev så ivrig här så jag är helt fel. Vänta. Hon heter Monica någonting. Oj, men ja. Och du måste säga vad hon skriver tillbaks. Vad skulle jag skriva? Hej, jag önskar att jag var lika cool som du. Eller dig kanske man skriver. Jag har skrivit det. Hon har ju matchat jättefint. Ja. Skriv hon i vänchatten. Hon ska vi säga i chatten? Nej, jag säger menar jag. Så, hon har inte svarat. Jag går ur gruppen. Har ni inte svarat? Nej. Jag är i grupp med henne, hon accepterar gruppinbjudan men... Hon kanske menar jag. Vi bara...
Vi bara hoppar på henne så där helt utan. Ja, detsamma. Hej då, skrev hon. Nej men åh, gulle. Aha. Sasha, nu är det din tur. Ja. Vad tror du? Jag ska säga någonting till dig eller? Jag vet inte. Vad du fast, ja. Ska jag bestämma vad du ska säga eller göra? Ja. Okej. Okay. Vad väljer du, sanning eller konke? Sanning. Sanning. Men vad fan? Jag är dålig på frågor. Jag antar att du redan har fattat att jag spelar in det här. Ja. Just saying, jag vet hur din hjärna funkar. Jag spelar också in. vad fan? Jag måste ta, jag vill ju ta något som inte är barn tillåtet, men... Det känns som att du typ redan vet allt, men ja. Ja. Oj då! Oj då! Vänta, jag måste... Ska du googla? Jag måste också googla fram bra frågor sen. Fast jag orkar inte, min telefon ligger på laddning. Just det. Hade du ett bra första intryck av mig när jag kom med i klubben? Alltså... Nej, jag skojar bara. Jo, det hade jag faktiskt. Jag tyckte du verkade... Alltså det verkade som att du hade väldigt rolig humor, men du var ju väldigt blyg i början. Ja. Så jag typ, man måste prata mer med oss. Men det löste sig sen. Ja, det gjorde det. Mhm. Särskilt sanning eller konsekvens? Vi tar konka nu då. Okej. Okay. Jag måste se dig. Okej. Jag har en utmaning-ish, typ. Du ska levla hela rundan utan trends. Utan trends? Okej. Okay. Om du tar på trendset igen så kommer du få ett straff. Okej. Okay. Inte för att jag ser dig nu, men ja. Nej, men jag har utan trends här. Ni är ju stackars fisken som folk kommer undra bara, varför springer du runt utan träns? Ja. Jag tänkte inte på det. Jag tänkte, oj, vad mycket starkons jag hade fått det plötsligt. Fast det var inte mina. Åh, oh, nej. Eller hon har 5000, jag har bara 139 på bits. Va? Men det kommer ju... Hur mycket starkons har jag ens? Vart står det där? Ja, vi har 5000. Jag tänkte köpa en häfflinger. Det är din tur. Ja. Sanning eller konka då? Jag säger konsekvens nu. Okej. Okay. Jag är helt fega varje gång. Du kan bara få mig göra pinsamma grejer hela tiden. Jag tänker på att du måste skriva något i global. Åh, men gud, nej. Jag måste komma på något bra. Kommer jag få chatten upp i videon? Fast det är för sig, om man skriver det globalt så vet man ändå att alla kan se det. Då tycker inte jag det spelar någon roll om jag är med det på en video. Nej. Eller? Nej, alltså... Levlar du väldigt stor? Du latar dig någonstans. Nej, jag levlar. Jag kommer in i mål nu snart, strax. Ja. Okej. Okay. Vad ska jag skriva i globalt då? Jag har inte tillgång till globalt här. Vänta, jag måste gå upp hit bort. Okej, okay, du ska skriva... Och så är det ju kväll med, så att... Du ska skriva honom... Åh, Sasha... Vänta, alltså jag... Alltså det jag tänker på... Alltså jag kommer på massor idéer, men det är inte så barnvänligt. Ja, jag vill inte bli avstängd. Nej.
Eller får en varning. Jag är duktig att sköta mig. Du ska skriva i global, men jag ska bara klä på mig så kommer jag snart. Nej. Jag tror inte man får skriva nej. Klä faktiskt. Klä. Nej, det är fel. Jag tänkte han har några tips på hur man får bort vårter. Det är det jag kan skriva. Kan du? Jag gör det. Nej. Fuska. Vänta. Jag fuskar inte. Alltså det som är både bra och dåligt med globala på kvällstid, eller vad är klockan ens? Klockan är 10:11. Det är ju typ att det är äldre spelare in oftast, om det inte är typ lov och helger. Och det kan bli ganska galna diskussioner, men det kan vara tyst väldigt, väldigt länge också. Det är ingen som svarar. Nej, men det är ju folk inne. Det står ju folk vid Fort Pinta. De kanske ser i alla fall. Det är halsen. Okej, okay, vi fortsätter lövla. Okej. Okay. Jag har en tävling kvar här. Nu är det din tur, Sasha. Jag har också en tävling. Jag väljer sanning nu då. Ta lite varannan. Har du någonsin tänkt att någon har kommit till ett event med så ful outfit att du har undrat ifall de har satt ihop den på skoj eller inte? Nej, alltså inte har jag tänkt så, men jag kanske har tänkt att det där kanske inte var så fint matchat. Tror jag någon gång har tänkt. Okej. Okay. Vad väljer du? Sanning eller konka? Vi försöker ta varannan, men sanning. Okej. Har du någon gång fått ett jättedåligt så här, första intryck av någon i klubben, så här att du inte gillat personen men sen har börjat gilla den väldigt mycket, eller gillat, ja. Alltså inte att jag har ändrat uppfattning om dem, nej. Det var en som jag gick med som jag kände typ att ja så här om, men den personen är inte kvar. Jag tror du vet vem jag menar. Alltså den var inte med länge alls. Alltså det kliar på mitt ben. Vänta, jag kan inte rida och prata samtidigt som jag kliar. Så sanning eller konsekvenser så här. Konka. Jaha, då, jag kan inte se konsekvens så bra, så jag säger konka alltid. Söt. Varför har hon... Jaha. Hennes häst var så mörk med tyglarna så att det såg ut som att det inte var några tyglar på tränset. Vad ska jag göra? Jag vill att du ska skritta hela den här tävlingen. Skritta? Yes. Åh, fy fan, men jag kommer inte kunna hinna ju. Good luck, have fun. Åh, fy fan. Och om du fuskar. Ja. Så kommer jag se det på din video. Ja. Och alla men, andra också. Men får jag trava om jag inte hinner fram till? Ja, i värsta fall får du trava om du inte hinner fram till kontrollen, ja. Fisk har fått en vän inbjudan, men jag vågar inte acceptera vänner på hennes kopp. Eller så går bli vän med alla. Bara, jag har fixat dina hästar och du har fått vänner! Ja. Grattis! Alltså, det här kommer ju ta jättelång tid. Ja.
Vänta du bara. Där! Jag måste fort! Nej! Jag var tvungen att springa lite. Jag kom på att jag måste vänta på dig sen. Ja! Ja, Sasha? Ja. Ja! Jag säger sanning igen, för då är du på hämndhumör. Sanning. Mm-hmm. Kan man göra sanning till Konka? Nej. Alltså det här kommer ju ta jättelång tid. Ja men om du klagar mindre och rider mer så går det nog fortare, ska vi se. Ja men vänta, jag hinner ju inte. Den där kommer jättelångt bort och ja, jag måste ju springa. Ja, du ska ställa en fråga också. Ja. Har du och Magnus planerat barn i framtiden? Mm. Ja, alltså så... Ja. Nu tycker jag att det passar liksom. Just nu så har vi så mycket med att fixa med huset och så. Ja, men ni vill ha barn, ja. Jag tappade min telefon bakom min dator. Okej, Sasha, jag ger upp. Du kan få springa nu. Ja, tack. Sjukt jobbigt att vänta. Jag vet. Jag har kommit just på den här ridhusstigen. Va? Är du bara där? Ja! Okej, jag är inte så arg. Det var jobbigt. Okej, Sasha, sanning eller konsekvens? Nu tar jag sanning. Okej. Brukar du någonsin använda ett par trosor mer än en dag? Ja. Jag är äcklig. Men det sa jag inte. Okej, nu är det jag. Eller det är du, fast jag. Vad ska du ha för något? En nej, just det. Jag tar konsekvens. Okej. Du ska göra alla tre ridhusbanor utan att vrida kameran. Vad sa du? Och bara ha arbetsgalopp. Nej, det blir svårare. Full fräs och inte vrida kameran på alla tre ridhusbanor. Aha. Alltså har inte fisken sjukt snygg? Ursäkta? Ja? Du har ju träns på dig. Men skulle inte jag... Du sa ju en bana. Det är resten av levlingen. Jaha, jag missuppfattade. Nej, det ser bättre ut med träns. Okay. Har inte fisken en sjuk snygg outfit, eller? Ja. Det var jag som gjorde den. Jag ska sno den sen. Ja. Okej, okay. Ska jag göra alla tre tävlingarna i ridhuset i full fräs utan att vrida kameran? Ja. Okej. Okay. Alltså jag måste bara visa här. Ni ser ju om jag vrider kameran eller flyttar den. Om jag vrider kameran så försvinner muspekaren. Så jag ska försöka lägga den någonstans, bara så att den lägg syns. Den i mitten av... Åh, det här kommer gå så dåligt! Alltså, du är så ond! Säger du så jag sa att jag skulle skritta? Du hade roligt. Du uppskattade Jorviks vackra natur under tiden. Ja. Okej. Vi får göra det här till en serie. Ja. Och så ja. Ja. Och så får de som vill skicka in förslag. Utmaningar. Precis. Ja. Varför min... Där. Okej, okay, där är musen nu. Måste jag fullfräsa? Ja. Men det kan jag ju inte. Då kommer jag inte kunna ta mig runt banan. Jag hittar inte vart det hindret. Okej, du får stanna ner när du ska svänga och grejer. Ja, vad snällt. Ja. Särskilt sanning eller konsekvens? Konsekvens. Okej. Okay. Du ska fyllehoppa första banan här inne. Alltså vart är ens där? Men behöver inte jag din hjälp med det? Jo, det behöver du kanske. Ja. Då var ju inte det något kul. Nej! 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 Sluta skratta! Um,
Jag måste komma på något som du ska göra. Sasha, det här är jättejobbigt och det tar jättelång tid. Nej, du är jätteduktig. Mm-hmm. Tänkte du kanske bli pro på ridhusbanorna sen. Jaha, på grund av mig. Så. Det var jobbigt att inte få ta på musen. Var det jobbigt? Käften, Sasha. Gud, vilken citat. Test. Sluta. Okej. Jag vet att du fortfarande skrattar. Jag menar inte så. Hjälp. Nej men, hallå. Hur går det? Jag måste komma på en utmaning till dig med. Ja. Det hade varit roligare att göra på dagen när det är lite mer folk inne, men... Ja. Men det är en människa här. Ja. Gå fram till Lina. Ja. Och så frågar du henne hur man lär sig att hoppa, för du vill göra hoppbanorna. Alltså, förlåt alla människor som blir offer för våra dumheter. Har du skrivit? Ja. Hon tror att jag är efterbliven eller fiskig här. Åh nej, stackars fiskig! Ja, men så länge vi inte skriver något dumt så kan få en typ anmäld eller så, så får hon inte bli arg, eller? Nej, det tror jag inte. Du måste göra ett uppdrag, skrev hon. Ja. Hon är snäll som hjälp i alla fall. Men du kommer ju se att jag hoppar. Ja. Eller så får du ta här om du kan. Åh, kolla, hon hjälper mig. Gulle. Jag hade typ bara, du är typ, vad är fiske för level? 18, 19? 19. Kan man ens ta sig så högt upp i level om man inte har tagit uppdraget med hoppningen? Jag vet inte. Alltså, så snäll. Ja. Din tur, Sasha. Men kolla, hon säger att jag ska trycka på dem. Men jag måste ju skriva att vi... Jag vill skriva att vi leker sanning och konsekvens bara. Oj! Sasha, det är din tur. Och jag väljer... sanning den här gången. Ja. Nej tack, skrev hon. Nej, okej. Okay. Okay. Du får inte leka med oss. Okej, jag frågar. Har du gått en vecka utan att duscha? Nej. Okej. Okay. Jag mår så sjukt dåligt om jag inte får duscha minst varannan dag i alla fall. Duscha är typ min, jag vet inte, terapi. Alltså om jag är typ ledsen eller om jag är sjuk eller vad som helst så står jag i duschen. Jämt. Hon måste ju ha varit över, undrar om hon var över 18 år då. Nej. Dina, det var ganska kul. Ja. Min tur då? Mm. Jag kan ta en sanning. Okej. Har du någonsin låtit bli att prata med någon för att den personen hade dålig andedräkt? Nej. Men jag har tagit ett steg bakåt. Okej. Okay. Du är helt enkelt en snällare människa än vad jag är. Ja. Ja. Nej, alltså. Jag menar att jag... Ja. Jag menar att jag är väldigt snäll. Mm. Men jag menar inte att jag är snäll. Jag tar på musen hela tiden nu.
Varför jag får? Jag säger konsekvens. Okej. Okay. Oj då. När vi tar Fågelskrämsåsen. Ja. Då ska du trava genom banan. Trava genom hela den banan. Alltså ja. Du gjorde mig precis så upprörd att jag fick hicka. Ja. Okej, okay, ja men visst. Vi tar den efter här så det inte tar så lång tid. Ja. Ja, Sasha, sanning eller konsekvens? Konsekvens. Okej. Okay. Fuck. Jag vill att du går in på Instagram. Ja. Och sen så skriver du: vart har de Malmös bästa pizzor i Stockholm? Okej. Okay. Jag gör det nu. Kan jag ta en svart bild här? Alltså din största är väl Instagram, inte din... Ja. IRL Instagram. Det förstår jag. Okej, okay, vart har de Malmös bästa... Pizzor. Pizzor i Stockholm. Stockholm. Jag är så övertrött så jag tycker att allt är sjukt kul. Det här blir kul. Undrar om Fire Rangers fortfarande var vakna. Nej. Okej. Jag ska bara göra den andra banan så länge. Jag gör också andra banan nu. Alltså jag kommer ihåg när de här banorna kom. Jag tyckte att de var svåra. Jag kraschade i allt. Det är klart du gjorde. Oj. Vad var det du sa? Det var väldigt svårt att inte få ta på musen. Tyst, sluta. Jag måste komma ihåg det där citatet. Det är ingen fara, du kommer ha glömt det i morgon. Nej, jag... Oj, stubbe. Oj, staket. Nej, jag stängs. Schlapp. Jag ser dig. Nej. Ja. Jag saknar Fisky. Ja. Typ jättemycket. Hon måste komma snart. Ja. Hon ska få internet 10 april, va? Ja. Det är inte jättelångt kvar, men ändå alldeles för länge. Fuck, det var bara de inne på min andra server. Då hade man kunnat göra något kul. Har du gjort båda banorna? Ja. Okej. Okay. Jag springer till Fågelskräms. Yes. Men alltså, går den så klarar den i trav? Jag vet inte. Nej, det märker vi. Jag måste kolla om någon har kommenterat något på din Instagram. Oj då. Oops. Alltså, stackars häst. Nej, det är bara en person som har gillat bilden. Och det var jag. Nej, det var någon annan. Jag gillar den. Men varför kommenterat folk? Du la upp det för 2 minuter sedan. Ja, lite så. Vid det här laget så brukar man ju ha 30 kommentarer. Är det så? Nej. På min senaste bild så har jag 23, fast det var den där videon. Men på min bild så har jag 6 kommentarer. Vad sa du? Jag sa att jag har 6 kommentarer. Nej, det sa du inte. Jo, det sa jag. Du sa på min bild så har jag 6. Nej, på min bild så har jag 6 kommentarer. Nej, Sasha, det sa du inte. Jo, det sa jag. Nej. Jo. Okej, bara trava nu. Jag har aldrig ens försökt det här innan. Nej.
Jag tror inte att jag hinner mellan... Är det ju kanske, men det är precis att jag hinner emellan pilarna. Alltså jag är ju urhäst också, du får tänka på det. Han är inte så snabb. Vad sa det? Ja, men det här går bra. Lugnt och stabilt. Nej, vad gör du? Du kan inte skritta mitt i autopa! Alltså han är så snett. Ah, nej, nej! Sasha, det går inte. Okej, du får öka ett steg då. Okej, så jag får kort galoppa. Ja. Tjena, Sego! Vad taskig du är! Okej, men sen när du kommer ut från den där grinden så får du full galoppera. Okej, nice. Det är bara upp och ner för backen. Du behöver ta dig. Brummeli, brummeli, brum, brum, brum. Här går alldeles galant. Sasha, det är din tur, sanning eller konsekvens? Ta sanning. Okej. Men kan man ändra sanning att man också kan ställa en fråga? Jag vet inte, alltså indirekt så är det väl vi som hittar på reglerna, antar jag. Ja, men jag tänkte att man alltså ställer något som inte behöver vara en ja nej fråga. Men jag ska ställa en fråga till dig nu, eller? Ja. Jag kommer inte på något. Men vad frågar är svårt. Ja. Speciellt alltså, jag känner att vi är så typ öppna med varandra. Så att, är det någonting jag undrar så bara frågar jag ju dig vanligtvis. Och det är jättesvårt när jag ska komma på en fråga. Ja. Alltså jag kommer inte på någonting. Nej, men ska man göra något annat? Jag får börja om. Jag kom nästan ner till grinden för okay. att hoppa. Okej. Ja, du får ta nice. Full fräs nu. Har du någonsin slagit någon? Alltså på riktigt slagit någon för att göra den illa? Alltså inte typ så här bråkat på skoj eller så? Ja. Okej. Okay. Du är så jävla farlig. Jag var jävla arg då. Hade någon tagit dina bananer? Ja. Åh oh, nej! Hon köpte alla i affären så jag blev så jäkla arg. Alltså jag kan typ se dig springa efter en liten tant så här och det är bara ge mig bananerna! Så jag säger sanning nu. Okej. Eller så måste jag kortgaloppa eller trava eller något annat. Får man ställa samma fråga? Va? Får man ställa samma fråga? Ja, det får man väl. Nu blir jag nyfiken om du har slagit någon. Ja. Eller alltså, inte så att jag brukar gå ut och slå folk, men ja, det har hänt. Okej. Okay. Jag tror jag berättat för dig om det också. Vänta. Jag skriver på Facebook. Jag gör det. Jag känner att jag kan inte berätta det här. Sanning eller konsekvens? Jag tar konsekvens. Varför vill den bara... Du ska... Vi måste vänta tills vi kommer till globala. Okej. Okay. Men ska vi ta taxin till Jasper? Nej, taxin från Jasper. Nej, vi kan springa. Vi kan springa. Ja. Jag har skrivit nu. Ja, just ja. Nu. Vänta. Fett farlig och så. Ja. Det berättar du ju. Hon förtjänar det. Ja. Ja.
vi skiter i globala från Fiskus konto, känner jag. Ja. Så att jag har en ny konsekvens till dig här. Okej. Okay. En ny utmaning, så att säga. Ja. Oj! Åh, oh, min häst åkte ner i vattnet, och var han inte blå mer, utan då blev han så här ren. Nice. Yeah. Okej, okay, vad ska jag göra? Du ska, kom. Jag vill att du tar dig upp på taket, du får 3 försök på dig. Fy helvete. Det där då som... Yeah. Du måste stå där uppe. Det var 1 försök. Bara 3 försök? Ja, du har 3 försök på dig, men det är, du har missbrukat 1, tänkte jag säga. Du har förbrukat 1. Ja, men för fan. Det här går inget bra. Jag ser det. Det var 2 försök. Sista... Vad händer om jag inte klarar det? Ja, det vet inte du. Nej. Okej. Från och med nu och tills den här veckan är slut så måste du presentera dig som bananen Sasha varenda gång du loggar in i klubbchatten. Du måste skriva hej, det är jag som är bananen Sasha. Gud. Måste jag säga så på Tios också när jag kommer in? Ja. Nej! Det hade jag inte tänkt på, men... Nu är det för sent! Bara klubb! Såg du? Ja, jag såg. Var i luften och sprattlade som en liten fisk. Okej, din tur. Nu väljer du konka, va? Nej, för du kommer göra något dumt. Nej. För nu har du suttit och planerat något, så jag säger sanning. Ja. Alltså när jag rider på den här hästen så får jag upp så här små grodorna i huvudet. Okej, en sanning. Alltså det här med frågor är så jävla svårt. Alltså, så. Tasha! Ja? Needs help! Vad har du gjort, har du fastnat? Nej. Det var inget. Du kom loss. Sa du sanning? Skulle jag fråga dig något? Nej, jag skulle fråga dig. Jaha. God! Jag orkar inte med mig själv. Har du någon gång fått någon att gråta i verkligheten och så att du fått dåligt samvete? Alltså... Nej. Alltså jag har inte fått dåligt samvete efteråt. Okay. Alltså jag är så Okej, jag väljer sanning. Vad är du mest nöjd med dig själv? Alltså på kroppen eller? Det är det första du kommer att tänka på när jag frågar dig vad du är nöjd med dig själv. Det kan vara en egenskap eller en kroppsdel eller... Jag är ganska duktig på att rita. Ja, det är du. Det är jag nöjd med. I alla fall kan jag göra någonting bra. Du är bra på mycket, lägg av nu. Det Sasha vill jag att ni ska skriva att hon är sjukt bra i kommentarsfältet. Vad väljer du nu då?
Jag väljer... Vad valde jag senast? Sanning valde du. Ja, då väljer jag konsekvens nu. Nej! Jo. Nej! Du ska skriva på Instagram att du tyvärr kommer sluta med serien Onyx. Ja, men det kommer ju gå ut över Fiske också. Då kommer de ju skriva till henne. Nej, jag kan vänta. Kan ta något annat då. Fan, nu kommer jag inte på något. Jag vill att du ska göra något. Vad kan man göra för roligt inlägg på Instagram? Alltså, du är så ond. Jag är bara snäll. Ja, men jag missar en pil! Backa snabbare! Nej, jag är för långt ifrån. Jag får börja om. Orkar inte. Alltså, har folk inte... Det måste komma på någonting. Vad gör du? Inget. Skrattar du åt någonting? Nej. Jo, det gör du. Nu ska jag ha någon kommentera. Ja, du läste mina kommentarer på Instagram, va? Sasha, vad snackar du om? Jag väntar fortfarande på min dare här. Ja! Ja! Men vad fan, jag kommer inte på någonting. Nej. Säg sanning istället. Ja! Du ska skriva ett inlägg på Instagram att du vill att alla ska nu kalla dig för Janne när de ser dig i spelet. Ja, men jag kommer ju behöva ta bort det sen för det förstör mitt flöde. Du får lägga till en sån där fin bild som du alltid gör och sen skriva. Ja, det ska ligga kvar. Men hur länge ska vi ha kvar de här inläggen på Instagram? En timme. Okej, du får ha kvar den en timme. Jag har redan printat in så jag vet när du la upp den. Ja. Jag ska bara göra klart banan. Sasha, sanning eller konsekvens? Jag får... Va? Jag får inte ta konsekvens. Men jag gör det ändå. Okej. Vänta, jag måste ju bara skriva mitt inlägg. Ja. Vad skulle jag skriva? Du ska skriva, hej alla ni som ser mig i spelet. Från och med nu... Vänta, jag måste ha en bild först. Från och med nu så vill jag att ni ska kalla mig Janne. Nej, farbror Janne. Men jag har ju ingen bild. Jag har en bild på en korv. Du har säkert massa bilder i datorn. Nej. Har du rensat? Mm. Vad ska jag skriva? Hej. Hej.
alla ni som träffar på mig i spelet, från och med nu vill jag att ni ska kalla mig för farbror Janne. Vad gjorde vi? Vadå, vad gjorde vi? Vad skulle du göra? Skulle du göra en... Jag skulle ta konsekvens. Okay, har du gjort inlägg? Ja! Okej, okay, jag kolla. Alltså, du är så jävla dum! Har du gjort alla banor här? Ja. Okej, okay, du fick en konsekvens. Mm. Jag vill att du ska levla nästa bana ståendes. Vadå ståendes? Så att du står upp och inte sitter ner i stolen. Jaha! Jag tänkte att ta stående, fan kan man stå i Star Stable? Ska vi ringa... Vänta, jag måste lämna in tävlingen. Sen kan vi väl ringa hem, för du har väl inte gjort förpinta tävlingen, eller? Nej. Och så tar vi den istället för att sitta och vänta på färja och grejer. Mitt hår är fortfarande blött som jag duschade! Åh oh, nej! Oj, här står det en massa människor. Är det folk här? Det var en. Det känns som att det var mer. Okej, okay, jag säger... Vänta, jag måste ställa mig upp. Jag säger sanning. Sanning. Ja. Ah. Står du upp nu? Ja, jag står nu. Ska jag skicka en snap också? Nej, jag tror dig. Fan vad svårt det är, jag ser knappt skärmen. Okej, okay, en sanning. Aha. Eller fråga. Sanning eller fråga? Ja. Eller, ja, alltså sanning är ju som... Ja, du vet. Ja, ja. Alltså, det här var frågor, alltså. Men jag, alltså, det här var skitsvårt. Du, vad, jag vill inte veta något om dig. Nej. Du vet ju så mycket. Tror du, ja. Ja. Berätta någonting om dig själv som ingen annan vet. Om mig själv som ingen annan vet? Ja. Något som du inte har berättat. Som jag inte har berättat för någon. Alltså typ en hemlighet. Ja. Om du har någon. När jag var liten så slängde jag alla disktrasor som min mamma köpte i pannan, alltså i alltså vedpannan. Den man eldade med, alltså när hon köpte nya och de var så här fortfarande inplastade typ. Så kastade jag dem i pannan för det eldade med ved då, så precis som vi gör hemma hos oss nu. För att jag hatar disktrasor så mycket. Och min styrpappa, alltså han så här snål smålänning typ. Så han tyckte att vi ska använda disktrasor och inte torka med hushållspapper, och disktrasor är det äckligaste jag vet. Så jag ville inte ta i dem. Och min mamma bad mig alltid så här torka av bordet typ efter maten eller torka av diskbänken eller någonting. Och fanns det inga disktrasor så fick jag använda hushållspapper. Så jag såg till att det aldrig fanns några disktrasor. Det tror jag faktiskt aldrig har berättat för någon. Alltså det var, ja. Så sneaky. Men det måste mata hästis. Vi måste kolla om någon har... Vad gör hon för någonting? Vem? Olivia, hon glider runt i cirklar här. Ja, nu igår. Nej, hon travar runt med sin häst. Det gjorde hon för mig. För mig gled hon. Alltså, söta. Har du fått kommentarer? Ja. Jag ska kolla. Alltså, jag har så mycket hö. Okej, Sasha, sanning eller konsekvens? Utan sanning. Um.
När var första gången du skolkade, om du har skolkat, och varför? Oj. Ja, just det, kom, vi ska till Morland. Jag... Alltså, jag minns inte första gången jag skolkade. Men jag minns en gång att jag skolkade för att gå hem och kolla på våra bästa år. Va? Är du allvarlig nu? Ja. Oh. Det var varje dag den veckan så gick jag alltid hem och kolla våra bästa år. Istället för att gå på idrotten. Det var så gulligt. Okej. Okay. Jag säger konsekvens nu. Ja, vad ska du göra? Alltså det är nästan lättare det när det är mycket fler människor än om det skulle vara dag. Du ska göra... Oj, oj. Vad gör du? Va? Inget? Du ska göra den här Morlands, den här banan, Terns bana. Du ska inte kolla rakt på skärmen utan du ska kolla lite snett. Så att du ser typ skärmen från sidan om. Menar du så jag har ändrat kameravinkeln? Nej, alltså dina ögon. Ska jag sitta och vrida mig menar du? Ja, du ska kolla på din... Vet du hur gammal och stel jag är? Du ska kolla lite snett så att du knappt ser banan. Men att du ser den från typ sidsled. Ja, men alltså så, det är ju ingen utmaning för min del. För så brukar jag ju tävla när jag tittar på serier samtidigt. Då okay. Sitter jag och tittar på andra skärmen. Då ska... Nej, du... man får inte ändra sig. Ja, för fan. Lackkort ligger och så jag vidare. Jag tänkte säga att då kan du ju blunda och göra den. Okej, jag blundar nu. Men jag är nästan i mål. Jag blundar. Är jag ens kvar på banan? Jag vet inte. Jag ska kolla. Damn it! Vänta, jag sprang utanför banan. Jag måste gå tillbaka till banan igen. Jag kom i mål! Okej. Okay. Sanning eller konsekvens, Sasha? Vänta, konsekvens. Okej. Okay. Säg till hon som står här att hennes outfit skulle vara snyggare i rosa. Jag är ju på Fiskis konto. Ja, skriv typ, jag tycker din outfit är jättefin. Men jag tycker att samma outfit skulle vara jättefin i rosa också. Men hon försvann. Då är det inget taskigt. Men skriv det till nästa som kom springande där, det kom ju någon springande. Att jag går in här. Men du kan skriva så här slash Sasha Duskgirl. Men nu springer de iväg, vänta det står en här. Vad ska jag skriva? Jag gillar din outfit. Men jag tror den skulle vara jättefin i rosa också. Och så skriver du slash Sasha Duskgirl. Hur går det då? Oj! Hon säger ingenting. Nej. Har du gått till en NPC ditt pucko? Nej, jag har inte gjort. Alltså du skulle inte förvåna mig, vart är du? Jag är framför stallet. Det står någon Denise Swiftborn här. Det gör det ju inte, det står Sofia här. Nej men hon står här, nu står jag i henne. Jaha, ah, ja. Hon har en Mustang. Okej. Okay. Ah, ja. Vi fortsätter. Ah, ja. Vad väljer du nu då? Sanning tror jag, för jag tog konsekvens nyss va? Ja. Ah. Ja, då säger jag sanning. Hur gammal var du när du började sminka dig? Oj. Alltså menar du typ så här sminka mig? Med typ så här mascara, ögonskugga och sånt. Jag var väl kanske...
10, då brukar jag ta typ alltså lite mascara och läppglans typ på skoldiskorna. Det var inte så att jag sminkade mig varje dag, absolut inte, men då var det väl mer alltså använt typ på skoldiskorna, för då brukade vi samlas innan diskon typ några tjejer i klassen, eller typ de flesta tjejerna i klassen, och så lånade vi varandra smink, typ sjukt ohygieniskt, men det var så vi gjorde på den tiden. Mm. Vad gör du? Inget. Skrev hon någonting? Vem? Jas? Du failade. Du kraschade in i någonting då? Nej. Hörde du att hundis skakade på sina öron nyss? Nej. Flopp, flopp, flopp. Jag tar sanning nu då. Okej. Vad är det längsta du har gått utan att byta lakan eller sängkläder i din säng? Det vill du inte veta. Jo, det vill jag. Typ 2 månader. Vad sa du? Kanske 2 månader. Dov du i sängen under tiden eller var du bortrest? Jag var hemma. Sasha! Yes. Okay. Mm. I'm nasty. Alltså. Jaha. Jag säger... Jag säger sanning. Igen. Tog jag inte det innan? Jo. Ja, men då tar jag det igen. Okej. Okay. Vad är det äckligaste du någonsin har gjort? Det äckligaste som, alltså, som någon annan skulle tycka var äckligt eller som jag tyckte var äckligt? Som du tycker är äckligt. Det är han tävling kvar. Alltså typ det äckligaste jag har varit med om. Varning för dem som inte tycker om när man pratar om spyor. Var när min kompis kräktes rakt över mig. För att han var jättesjuk, alltså han kunde inte rå för det. Han hade inte druckit, så han spydde inte för det. Utan han var magsjuk. Och han kräktes rakt över mig. Nasty. Alltså det var rätt äckligt, han hade så här. Okej, vi ska inte gå in på detaljer. Jag har spytt mamma på ryggen. Va? Ja, hon böjde sig ner. Och så spydde jag på henne. Alltså så kände jag så sjuk. Sen har jag spytt på en tjej på krogen också. Men jag mådde illa. Och jag sprang till toaletten och det var folk överallt och de knuffade sig. Och så var det någon som knuffade på mig och så knuffade de mig i magen, så då spydde jag på den som knuffade mig. Så satt i halsen. Oh. Nu då? Kom, vi går till häblä. Häblä, häblä. Häblä. Jag tänkte vi kunde rida till värdshuset, så tar vi transporten därifrån till... Något. Jag kan ta konsekvens nu då. Okej. Oj. Du ska... Vänta, vart är du? Jag är bakom dig. Okej, du ska backa med mig samtidigt som jag skrittar. Men du måste vara framför mig. Det kommer ju ta jättelänge. Tills vi kommer till bron. Okej, tills vi kommer upp i kullen, annars kommer jag inte orka mer. Du gör saker som drabbar dig själv. Jag vet, och jag är världens sämsta tålamod med. Jag blir jättefrustrerad när det inte går fort. Okej, jag säger konsekvens. Okej. Oh. Du ska skriva i våran rockmisschat att Magnus gick ner på dig och du fesade ner sig. Alltså Sasha! Okej, nu blir det lite barnförbjudet. Du kanske får censurera det där.
Nej, det var du som sa. Okej. Sen får du säga. Okej. Alltså jag bryr mig inte så. Alltså jag skäms liksom inte över grejer. Nej. Så det bara, det kanske inte är någonting jag hade valt att berätta om det väl hade hänt. Men meh. Åh gud. Ja, Sasha, sanning eller konsekvens? Sanning. Sanning. Ja. Men fan, vilket pussel. Gud, inte hör. Vart åkte du? Jarla fälten. Ja. Jag måste komma på någonting. Du sa sanning, va? Ja. Brukar du någonsin låtsas att du inte är vid datorn för att slippa prata med folk på Star Stable? Ja. Okej. Ibland så vill man bara ta det lugnt i spelet. Okej. Jag säger sanning nu, för du är fan elak mot mig. Har du någon gång ignorerat en spelare och sagt att du ska logga ut fast du inte har loggat ut? Alltså typ att du har sagt att jag ska logga ut nu och så har du ignorerat henne. Mm. Eller personen. Ja, men det var länge sedan, för att nu kan man ju bjuda in folk i grupp ifrån chatten och så. Ja. Så att man kan se vart de, eller inte se vart de är, men ja. Ja. Men innan så har det absolut hänt. Men okay. Då var det när folk var så här, alltså jobbiga, alltså att de verkligen inte kunde ta ett nej eller så, alltså att de verkligen inte hade någon respekt för att jag inte ville typ leka med dem just då. Mm. Men det har hänt. Men det, jag måste nog säga att det var nog något år sedan i alla fall. Mm. Jag kan inte komma på att jag gjort det nyligen. Ja, Sasha. Okej, jag tar väl konka då. Ja, vänta, jag ska bara komma på något bra. Jag måste göra sådär. Nej. Vad är det här nu då? Va? Det är något elakt. Jag är ju mitt i en tävling här. Ja, jag är med. Ja, vi får vänta tills du har gjort klart då. Varför är det som kommenterar chatten? Chatt? Jaha. Ja. Har de ens sett det då? Ja, alltså. Linda har sett det. Och Ambra har sett det.
Och porr Malin har sett det, står det. Och Sofia. Eller Sofia, eller vad heter hon? Hon heter Sofia. Ja. Oj, oj. Sasha, jag har en konsekvens redo för dig. Okej. Men jag måste vänta. Eller, nej, du måste vänta. Jag ska bara ta mig i mål först. Är du färdig med tävlingarna? Ja, det är jag. Kan du komma bort till transporten? Där vid havret, du vet. Havret, havren. Där vid Jalafälten. Ja. Ta. Vad ska jag göra här? Vänta på mig. Kommer okay. Strax. Fiskis är snart level 15. Nice. Min häst har inte jättelångt kvar till level 14. Okej, jag vill att du blundar. Okej. Och så går du... Blundar du nu? Ja. Gå ett steg framåt. Ett till. Och så svänger du till höger. Stopp, där ja. Och så går du rakt fram. Ja. Och sen bara klickar du på någonting. Du får inte titta än. Ja, nu har jag klickat. Vänta, jag vet inte. Ska jag klicka i latin? Nu får du titta. Jaha. Vart är du? Det vet inte du. Hur som helst. Jag är i Stormgården. Hur kom du ens dit? Ja, jag åkte väl transport. Jag hade tänkt säga att du skulle ta dig dit tillbaka därifrån utan att åka transport, men det tar för lång tid. Du drabbar dig själv igen. Ja. Jag ser jordrikstallet härifrån. Jag med. Ja. Okej, nu går vi ner till Månskärbyn. Jag tror vi tar den tävlingen också. Sen tror jag det räcker för idag, va? Vi ska ja. Spela in en timme. Okej, jag säger sanning nu. Sanning. Ja. Vad är det pinsammaste du har varit med om? Sasha, har du googlat frågor nu? Nej. Jo, det har du. Nej, det har jag inte. Jo. Mobbet. Jag har inte googlat. Jo, det har du. Nej. Okej. Okay, vänta, får jag välja en ny? Okej. Okay. Har du någon gång fuskat på ett prov? Ja. Många gånger? Nej. En gång? Eller två, tre? Många gånger? Alltså, kanske mer än en, men färre än fem. Okej. Okay. Hur har du fuskat då? Vad är det för förhör nu, bra? jag hade min mobil och skickade mattetalan på sms till min kompis som var bättre på matte än mig. Och så skrev hon svaren. Oh. Okej. Ja. Jag tar sanning. Sanning. Ja. Har du någon gång varit
attraherad av någon kompis partner. Alltså typ känt att han eller hon var snygg och du hade kunnat tänka dig att vara med hen. Ja, tyvärr. Ja. Jag tycker vi... Oj, vi avrundar här. Ja, det gör vi. Nu är vi typ på samma ställe och så. Men jag vet inte. Tyckte ni att det här var en kul grej så får ni skriva det. Och tyckte ni att det var jättetråkigt så skriv det då. Och vill ni ha fler sådana videos så får ni gärna skriva förslag på utmaningar som vi kan ge varandra. Och frågor. Ja. Fast frågor blir ju kanske lite som de vanliga levelingshängen för min del. Men man kan ju göra så här att om de vill att du ska göra utmaningar till mig så kommenterar de under din video. Och utmaningar jag ska ge till dig så kommenterar de under min video. Ja. Det blir bra. Ja. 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 Mip! Mip! Vill vi säga hej då här nu då? Ja, bye bye! Hej då!